Eso le haré. Ett treåringslopp med 4 till start och där har vi 100 meter kvar till start. Bilen släpper fältet. Det etappstart blir det för 4 Maigan. Galopperar bort sig. Snabbast ifrån början 1 Elin America, loppets favorit. Följs av 2 Wanted. Som 3, 5 Matti. Maigan har ställt sig och är på väg att sprinta i kapp tätt trion. Efter en snabb inledning så har det lugnat ner sig något när 1 Elin America kommer upp till första 500 på relativt lugna 17,5. Har nu då varvet kvar till mål. Följs fortsatt av 2 Wanted, 5 Matti, 4 My Gun. 900 hem i det här läget. Favoriten har fått bestämma när Wäjersten väljer att kliva fram med 5 Matti ute på sista långsidan. 1000 meter 18,9 kan vi förvänta oss en raskare avslutning naturligtvis. 1 Elin America har 500 meter kvar, får nu 5 Matti utvändigt om sig. Tassar med där bakom ledaren, gör 2 Wanted, avslutar, gör fortfarande 4 My Gun. Upploppet kvar då alldeles strax, 1 Elin America, 5 Matti. Luckan har såklart kommit för 2 Wanted. Grepp direkt för 5 Matti. 1 Elin America kommer dock tillbaka invändigt. Spurtar där ute, gör också 2 Wanted. 5 Matti, men 1 Elin America kommer tillbaka invändigt. 5 Matti, men det är hårt. Ja, trots få startande så blev det ett härligt upplopp. Vi fick se hela loppet. Det var ju kanske lite maskning från början, men sen sista sex, Daniel, var det gick undan. Ja, de fick verkligen sträcka ut allihopa, så det var härligt att vara passagerare. Ja, om man tittar på den här då, du har ju kört den vid något tillfälle tidigare. Är det en bra utvecklingskurva nu? Ja, jättefin häst. Hon är ju toppstammad och sådär, men var lite tveksam i våras där. Men nu känns det som att hon har hittat sig själv och hon var jättefina. Helena vann mot äldre hästar och nu när hon mötte sådana som var lika gamla så ja. Känns bra. Var lite ge och ta sista 50. Ja, hon somnade till lite när hon var själv, men hon visste nog vad målet var. Och du, jag hade någon 10-11 sista 600. Banan, hur är den ikväll för spelarna? Ja, det är lite tungt. Det har ju regnat lite grann, men det är ändå helt okej. Grattis! Tack! Och naturligtvis till Lisa Gilliam, skötare och ägargänget.